frustrerat i AIK. Många gånger som Helsingborg har kommit till lägen här. Oj, här Hansson och Paulsson. Som lägger bollen till Goitov som gör mål! Ja, han är i osannolik form. En och Goitom. 1-1 AIK. Det är hans 10:e allsvenska mål den här säsongen. Men vad höll Helsingborg på med? Ja, Per Hansson behöver ju inte slå den här passningen och sen Paulsson. Lite desperation, men vad är det för avslut från Goitom? Han tar inte ner bollen, han tvekar inte alls, utan han drar till. Vi pratar om drömmål på Jordan Larsson. Vad kallar vi detta då? Det är ett sanslöst vackert fotbollsmål igen i matchen. Den här gången signerat AIK. En av Goitom. 1-1. Och det är halvtimman kvar och det kommer mer. Ja, det gör nog det. Det där är så otroligt kyligt. 9 av 10 hade tagit ner bollen och försökt driva mot mål. Men här...